Lundberg på den högra planhalvan som publiken räknar. Och svarttröjade Stenström som har kommit igång och fick sina första poäng i förra matchen. Blåbyxare, bohuslänningar och älvdalingar på den repen. Kämpar, vi har en varning som vi kompletterar. Utdelar, domaren har ett finger i luften. Det är på den sidan. Vänsterboys, one caution. One caution på Vänsterboys. Där var matchen. Bromsa! Stenungsund också belastar med en varning nu, kan vi konstatera. Bara fyra i kampen. Den kampen innan ryd.